Nej, för att den här, den var här långt före innan jag började här uppe. Vet du det, Marco, var den kommer från? In till den postrosbåten så står folk på Pythagoras motor som kommer att köras. Och i år kommer den att driva en stenkross. En liten stenkross, där kan man se hur man gör grus utav sten. Och glöm inte bort Göran Fors utställning inne i museet. Strömmingsmackor, kaffe, varmkorv och glass finns i vanlig ordning. Så ha en trevlig dag här i värmen på Kaplansbacken. Och strax kommer här nu traktormusik med Bollnäck John. I'm a crawling Kingston and I rule my day. I'm a crawling Kingston and I rule my day. I'm gonna keep on crawling, baby, crawling to your door. I'm gonna keep on crawling all over your floor. 'Cause I'm a crawling Kingston and I rule my day. Crawling, baby, travel very high. I'm gonna keep on crawling, baby, till the day I die. 'Cause I'm a crawling Kingston and I rule my day. Kommer att bjudas på lite udda musik här. Blues med traktorkomp med andra ord. Alla nytillkomna tittare. Så det är det som sker här och nu. I'm a crawling Kingston and I rule my day. I'm a crawling Kingston and I rule my day. I'm a
I can pull your titties till the big man comes. I'm an all-round man. I'm an all-round man. I'm an all-round man. I got doubles in the bank, doubles in the bank, doubles in the bank of mine. Så har vi en fantastisk utställning med Göran Fors flaskskepp. Han har donerat hundratalet flaskskepp till oss och 70 stycken av dessa är utställda i museet. En utställning som vi har jobbat med under våren tillsammans med Göran och Marko Asikainen med flera som har hjälpt till att få till den här utställningen som vi påstår är världsunik egentligen. Dels därför att Göran är en världsunik flaskskeppsbyggare, en av de absolut bästa på jordklotet. Definitivt i Europa, men vi vill säga att han har världsklass. Göran finns där inne om man vill prata med honom och få honom att förklara lite grann om de här flaskskeppen och peka ut de som är lite speciella.
Så vi är jätteglada att ha fått hit den här samlingen och att vi kan ha den utställd här i museet. Här uppe på museet bedriver vi verksamhet precis som vanligt. Idag är det alltså bäckbyxans dag. Höjdpunkten här är ju då Bottleneck John som spelar på sina gitarrer. Och de där gitarrerna ser väldigt annorlunda ut. Nu måste vi ställa frågan till John. Vad är det här för plåtlåda? Är det här en gitarr? Ja, det är en gitarr som är ett hemmabygge kan man säga. Gjort av plåt. Så om ni kommer tillbaka om en halvtimme ungefär så ska jag lira på den här för er. Vi får lyssna. Ja, det är en plåtlåda med strängar då och mikrofon. Så då kan man få ljud i det här och få till det speciella sound som du har. Och han har ju en ackompanjatör också i år, liksom förra gången då du var här. Ja. Nämligen en Bolinder Munktell traktor. Hur är det att spela med Bolinder Munktell då? Det är väldigt stadigt. Det är en trygg trummis det här faktiskt. Så att jag är supernöjd. Kom och lyssna gott folk. Trumslagar står här bredvid scenkanten. Ja, det är en lokal trumslagare härifrån Väddö som ackompanjerar Bottleneck John idag. Så varmt välkomna och ha en fin dag. Det syns ju även då hur man plockar in den i plaskan. En okvikt. Det är fantastiskt. Allting måste ju vara hopvikt när du stoppar in den. Utom då. En del andra, jag har boxerbåt, jag har lastbil, jag har lite andra grejer. Och då gör man den i delar och plockar in bit för bit, sätter ihop den. Så att alldeles bredvid där ser du en lotsbåt. Det är 714 som ligger på en träplatta där. Den är omålad va, men den visar liksom tapparna. Det gör man, det gör man skrovet i två delar och så sätter man ihop det med tappar istället inuti då. Plockar in en halva i taget då. Det finns även Cinderella, en mindre passagerarbåt här, den som finns nere inne i Stockholm. Och den är gjord i 7 delar, som är ihopplockade, sitter ihop med tappar. Där borta, om man skulle ha den då, så man får in den hela skrovet genom halsen, då är det ju ingenting. Det måste ju vara så att man en upplevelse att fasen går här till. Då får man göra det i delar, plocka in den. Men vad svårt att montera den inne i flaskan. Ja, men det är en del av tekniken. Ja, det är jätteroligt att se. Ja. Att det finns liksom två olika metoder, va, så att säga. Antingen vika masterna då, eller den här och plocka ihop det där. Lastbilen står här mot hans också och det är ju... Ja just det, den står bredvid där. Det är 36 delar som är plockade bit för bit och så hoppar man. Sen har du en som uppskattas ganska mycket och det är ju två engelska kuttrar i London på Themsen. Det är den inbyggda flaskan där. Ja, den har inte helt rätt att göra. Det sitter ju faktiskt två modeller i. Men man ser rödbruna seglar. Men man ser ju inte hur man ska resa master och alltihop det där. Utan man får kika igenom flaskhalsen när man håller på med det. Så att det var inte helt lätt då. Sen finns det ju en annan, vi har en ubåt i periskopläge också. Som den är, ja, just det. Den var rolig. Den är lite lättare liksom att fixa till. Ja. Ja, fantastiskt. Jag hade med i barnmatsburkar har vi haft såna här, vad heter det, gelébåtar och lite sånt där. Men de är nog inte med här utan de är bortplockade så att säga. Men de uppskattas mycket av ungarna när vi sitter på olika mässor och sådär. Oerhört imponerande. Sen finns väl min första båt med här. Det är den första som jag gjorde.
Det gick ju bra det också. Det är den enda som inte har fått en knop på sig. Ja, det kom lite senare så att säga, med knopen runt om. När gjorde du det första? 1976. Jättekul att se er här! Johan Eliasson namnet från Djurkost i Jämtland. Jag har gjort en liten karriär på att fara runt och lira med traktorer och tänker hur motorer. Jag ska spela motorn där nere sen under dagen, tänker jag. Och nu traskar ni dit om ni vill höra lite blues med motorpump. Get that stuff.